Vänd ditt huvud nu mot öster. Så. Nu träffar solens strålar dina ögonhålor. Kan du känna något? Ja. Jag känner värmen som strömmar genom mig. Och nu jag skymtar ljuset. Jag ser. Jag kan se igen. Ner med dig, gubbe. Nu ska jag söka mig tillbaka till den ö som har behandlat mig så illa. Nu ska jag hämnas! Men jag då? Hur ska jag nu ta mig hem till smedjan? Orion, kom tillbaka! Men Orion brydde sig inte om den stackars lilla smeden, utan vandrade tillbaka till ön där Callisto och Lepus bodde. Och nu blev förstås allting värre än någonsin förut. Hur ska det nu gå för oss när vi aldrig kan ge oss ut för att söka mat? Vi kommer att svälta ihjäl. Nu vet jag bara en som kan hjälpa oss. En enda. Vem då? Gaia, jorden själv. Och hur ska vi finna henne? Där i berget finns en spricka. Den leder ner i djupet. Jag ska försöka ropa till henne. Gaia! Gaia! Jordens moder! Hjälp djuren, dina barn, mot denna jägare som hotar oss. Han som vill utrota oss djur från jorden. Hjälp oss, Gaia! Hon svarar oss. Vad säger hon? Vänta! Förstod du vad hon sa? Hon sa att hon ska sända skorpionen till vår hjälp. Skorpionen! Det farligaste av alla djur som aldrig visar sig i dagsljus. Vet du var han finns? Han lever i en spricka i berget. Och man säger att den leder ner till underjorden, till Hades. Så sa Gaia. Och vi måste dit och hämta honom. Är du rädd, lilla hare? Vill du inte följa med? Jag kan gå ensam. Ja, jag är rätt. Jag är förfärligt rätt. Men ändå. Jag följer med dig. Vad är det där för bleka gestalter som skymtar mellan klipporna? Det är människor som är på väg till underjorden. Jag är nog lite rädd i alla fall. När tror du han kommer, skorpionen? Shh. Jag tyckte att jag hörde någonting. Där är han! Vad ska vi göra nu? Vi går tillbaka till Orion. Gå du först. Du som ser så bra i mörkret. Ja, visst. Sen kommer jag och skorpionen följer efter mig. Men tyst, så ingen märker oss. Vad hände sen då? Djuren återvände till den plats där Orion brukade sova. Och där fann de honom också. Och just när de närmade sig råkade Callisto trampa på en gren. Och jägaren vaknade och rusade upp. Jaha, en björn! Var är min klubba? Akta dig, Callisto! Och nu, björn, så är din timma slagen! Aj! Ett stick
i hälen. Jag vet vad som har hänt, Callisto. Jag vet att Gaia hjälpte er. Nu är Orion dödad av skorpionens bett. Du tänker väl inte göra honom levande igen, gudinna? Inte här, men väl på himlafestet. Se där! Orion blir en stjärnbild för sin stora skönhets skull. Hans hundar måste följa honom. Där! Och där! Nu finns de alltid i hans närhet. Och även skorpionen får bli odödlig för att han hjälpte oss. Och dig, stora björn, dig sätter jag på himlen att evigt vakta på Orion. Jag är nöjd med ditt beslut, gudinna. Men min son? Den lilla björnen följer med den stora. Du ska få din plats på himlen strax under jägarens fötter. Där kan du lyssna till hans steg och fortsätta din lek att lura jägare och hundar. Tack för den stora äran, Artemis. Men om jag finge välja så vill jag nog fortsätta med mitt liv på jorden lite till. Det där med stjärnorna kan vänta, om du inte tar illa upp. Så skutta då iväg och lev ditt liv till slut. Sen ska jag flytta upp dig till din plats på firmamentet. Och alla djur jublade över att de till sist hade sluppit ifrån den fruktansvärda jägaren Orion. Och den lilla haren kunde nu i lugn och ro skutta omkring och mumsa i sig allt gott som växte överallt. Men när Ostara, vårens gudinna, en dag kom vandrande, fann hon Lepus med sorgsen min och slokande öron. Hur är det fatt, Lepus? Är du inte nöjd med ditt liv som hare? Åh, vet inte riktigt. Så här på våren känns det lite konstigt. Skulle du vilja bli förvandlad till fågel igen? Nej, det är inte det. Nej, jag trivs med att skutta omkring och vara hare, men det är bara det att... Vadå? Det är en sak som jag saknar så förfärligt. Och det är att kunna lägga ägg. Du ser, jag har krafsat ihop ett litet bo i gräset där. Men det finns inga ägg. Lägg dig i boet, Lepus. Och var riktigt stilla. Så. Nå. Vad hände? Ett ägg! Jag la ett ägg! Och nu? Hör här, Lepus. En gång om året, varje vår, ska haren kunna lägga ägg. Det är min gåva till dig. Nu, farväl! Jaha, det är därför alltså man talar om påskharen då på påsken. Ja, just det, påsken. Det är ju på våren, och på våren så smälter snön och det blir grönt. Men nu är det vinter, så då. Och nu har vi många stjärnbilder som vi ska sätta upp. Ursa Major och Ursa Minor och Canis Major och Canis
minor och Scorpius och det var inga fler. Men vänta nu, får jag fråga. Alltså Ursa Major och Ursa Minor, vad är det? Ja, kärt barn har många namn. Astropastro, Pastrus, Nasrus. Nej, lägg av. Jo, förstår du, Ursa Major, det är latin. Och det betyder stora björn. Alla stjärnbilderna har latinska namn också. Titta på din stjärnkarta, där ska du se. Ursa betyder ju björn. Mm. Och major betyder stora. Men stora björn kallas också för Karlavagnen. Hos oss. Karlavagnen, är det samma sak som stora björn? Mm. Han hittar ju hur lätt som helst. Mm. Men då måste ju lilla björn vara detsamma som lilla Karlavagnen. Ja, så den heter lilla vagnen. Alltså, lilla vagnen. Ja, den hittar jag också hur lätt som helst. Där. Jaha. Så var det bara att sätta upp våra stjärnbilder då. Oh, vad det ska bli spännande att se. Se! Du kommer inte att se någonting, för det är alldeles för ljust där ute. Säger du det? Vi får väl se! Oj! Nej men, jag fattar inte. Hur har det här gått till? Är dagarna kortare här uppe nere i dalen? Här uppe gör vi lite hur som helst, förstår du? Ja men, då vill jag att det ska vara dag igen. Nej, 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 nej. Inte nu. Och nu ska vi njuta av våran stjärnhimmel här, sådär. Ursa Major! Ursa Minor! Scorpius! Canis Minor! Och Canis Major. Oj! Det är ju precis som gudinnan Artemis. Men varför lyser den stjärna så starkt? Vad är det för en stjärna? Vilken menar du? Den där. I Stora hundens stjärnbild där. Det är ju Sirius. Det är den ljusstarkaste stjärnan i hela, på hela himlavalvet, förstår du. Den är till och med, den är dubbelt så stor som vår egen sol. Ja, du vet väl att solen är en stjärna, va? Men den är alltså bara hälften så stor som Sirius. Men Sirius? Det hette en av Orions bägge hundar. Vänta, då tror jag att det finns en stjärna som heter Procyon i lilla hundens stjärnbild. Ja, det hade vi inte så dum, du vet inte. Det är precis vad det finns, det ser du. Och jag som trodde att Polstjärnan var den största stjärnan på hela himlavalvet. Men Myta, var ligger Polstjärnan? Kaffet! Kaffet kokar över! Oj. Skynda dig! Ja.